kan en mans liv förändras för alltid när han djupdyker i en personlig Netflix-rekommendation? Ja, det kan det. Kan sura tonåringar botas med hjälp av något så genomtöntigt som en fågeldans? Varför inte? Blir den här lilla tjejen dansgolvets drottning tack vare danssteg hon lärt sig av kung Julian? Kanske det. Men jag vet att den gemensamma kärleken till Orange is the New Black kan leda till livslång vänskap. Och att brist på personkemi mellan olika par kan övervinnas om alla råkar älska House of Cards. Netflix kanske inte gör dig till ledare över en utomjordisk ras, fast det vore häftigt. Men det här kan hända. Eller det här. Kanske det här. Och kanske till och med det här. För bra stunder börjar med Netflix.